Autentisering av anläggningen konfigureras i Zaptec Portal. Ge användarna åtkomst till en eller flera laddstationer. Lägga till RFID-bricka. Vi ska nu visa hur du börjar ladda med autentisering. Börja med att logga in i appen. Anslut laddkabeln till bilen. Starta laddningen i appen. För att börja ladda med RFID-bricka måste den först registreras på användaren. Välj Add Charge Card. Välj rätt laddstation och namnge laddningsbrickan. Håll din smartphone mot laddstationen. Håll laddningsbrickan mot laddstationen och följ instruktionerna i appen. Du har nu lagt till en laddningsbricka. För att börja ladda med laddningsbricka, anslut laddkabeln till bilen och skanna laddningsbrickan.